Mina damer och herrar, välkomna återigen till Sörman och Tina tillsammans med... Ja, vem är det som sitter här? Egentligen? Det är jag, Tina, Forsinkel. Tina von Schinkel. Och med mig... Rickard Sörman. Ja, idag har kvinnan i församlingen tagit på sig någonting. Ja, Svårt att gissa dagens ämne, eller hur? Dagens ämne, ja. Slöjor. Slöjor, ja. Och med det religion, eh, islam... Sverige, mångkultur, kulturkrockar och allt det där. Mm. Hur mycket som helst som kommer in i det ämnet. Mm. Vi Men... kan väl beundra din äh, outfit först. Jag, jag vill konstatera att det här var väldigt varmt. Okay, du, ska, du ska ta av dig den. Ja, jag tror faktiskt att jag får ja, Jag av det ganska snyggt. <laughs> får jag ta av den? Ja visst får Du jag. är ju mannen här så ja, jag, just, jag får, Du har jag. mitt tillstånd att ta av dig. Ja, nej. Det får räcka så. Ja visst. Mm. Men, men vad ska vi säga om allt det här? Det finns ju mycket som helst. Det har fattats olika politiska beslut. Vi ska prata lite om vad man har gjort i Frankrike för där har man gått mm. lite hårt åt Eh, och Vi ska prata lite om... Du hade olika kommuner också. Har man lite ja, men man olika... har gjort undersökning, men först och främst så ska vi börja prata om... Eh, ja, det är ju ett känsligt ämne. Ja, just det, mm. det kan det vara. Och, och varför är det så känsligt? Ja, Vad, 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 vad I, tror du? Nej, jag vill, jag vill lyfta... för att De som är för Slöjan, de som säger att det här är bra de anser och säger att det är en frivillig sak. Mm. Och då tycker, då tycker jag, att Det, känns som att det, det går inte i samklang med att säga då borde det inte vara så känslig, frågan om ju Nej, Nej. Okay. det nu är frivilligt. Du menar de som är född, muslimerna själva eller menar du de svenskar som tycker att är... Det... Både svenskar okay. eller, mm. ja. Mm. Framför på vänsterkanten. Eller hur man nu ska kalla ja. svenska muslimer. det är, oj, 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 –Det är så rörigt alltså. det blir väldigt rörigt. Här. Men nu vi pratar vi nu då menar vi svenskar som inte är muslimer. Mm. Precis. Då, alltså, de som är emot slöjan de tror ju oftast, eller säger oftast att det inte är frivilligt. Så då kan vi, det är ju oftast det det handlar om. Är det frivilligt eller inte? frivilligt? Just det. det är ju själva knutpunkten i, ja, i, i problematiken, om man nu får säga så. Och Då är frågan, är det frivilligt eller inte frivilligt? Och frågan om det är frivilligt, vad är det frivillighet kring vad? Att underställa sig mannen, till exempel. Mm. Är det det som är frivilligheten? Ja. ja. Eller vad, vad är det vi pratar om för typ av frivillighet? Och, eh, det här ju, kokar ju ner oftast till när man tittar på barn. Det är inte helt ovanligt att barn får gå omkring med slöja. Mm. Är det, finns det någon frivillighet där? Hur vet mm. vi det? Ska vi lösa frihetens och frivillighetens problem här nu? Nej. Men det är klart att det, är, att det där är ju... Alltså det är alldeles för att göra det för enkelt först så att säga att det bara är frivilligt. För antingen så, finns, dels så kan man ju påverkas. Det finns ju något som heter hederskultur. Alltså det är ju, och det handlar om liv och död. Unga flickor kan ju mördas för att de inte gör som deras föräldrar säger. Och Sen så har vi den kulturella påverkan. Man skolas in i en kultur. Och Att då ta avstånd från den, den kräver ju otroligt mycket självständighet och så vidare. Så man kanske måste bli vuxen för att kunna hantera. Mm. Så att det, visst, vi är fria, men vi styrs i våra val av saker och ting precis som vi som svenskar också gör. Naturligtvis. Och det är klart att vi påverkas av vår kultur. Mm. Ja, och Vilka är det som styr? Då? Det skulle vi också vilja titta på. Är det, är det mamma och pappa, eller ja, är det bara bröderna? Eller är det bara pappan? Är mamman involverad? Hur, hur många runt den här personen mm. är påverkade att man ska fatta ett val och sätta på sig en slöja? Eller mm. tvärtom, fatta ett val att ta av sig slöjan? Mm. Det finns ju också många exempel på det. Det är ju flera barn eller ungdomar som har valt att sätta på sig slöjan när de kanske är 12, 13. Och sen så när de är 16, 17 så kommer de på att men inte vill ha slöja då uppstår ofta problem. Ja, men, men om man lyssnar på vår... Jag, jag tänkte bara haka på någonting som du sa. Man föreställer sig gärna att det är liksom mannen då som bevakar kvinnan. Det är männen som har sett på, satt på kvinnorna de här slöjorna. Men en del, jag kommer inte ihåg vad hon heter nu, men det var någon debattör som påpekar att mammorna har en stor roll också, ofta. Som någon slags väktare av tradition och väktare av flickornas heder och så vidare. Så att det är mer komplext än att bara säga att det är män och kvinnor här. faktiskt. Ja, Men, men mammorna i de här sammanhanget, i det här typen av socioekonomiska socio förhållanden mm. som det ofta handlar om, de har ju inte så mycket att säga till om alltid. Många som har kommit in som invandrare har in mammor som inte jobbar och är ekonomiskt beroende av sina män. Så det vara. Det, det ju var. det kanske, kan det det var. det kanske är för att de sitter hemma och bestämmer allt. Jobb. Ja, eller så är det så att de inte får lov att gå ut och arbeta. Mm. För att Enligt Koranen så är det att man, mannen ska stå för kvinnans försörjning och kvinnan ska ta hand om barnen. Så, så är det. Ja. Absolut. Men sen hur, hur bokstavstrogna de är i sin trosuppfattning, det, är, det varierar såklart. Självklart. Ja. Jag, jag måste bara, för Det är ett intressant ämne alltså i tra, så här traditionalistiska kulturer där männen arbetar och kvinnorna är hemma. Jag tror att det ofta är en missuppfattning att tro att kvinnorna inte har någonting att säga till om. Utan det kan vara så att kvinnorna sköter det mesta. De låter männen gå och jobba och dra in pengar till, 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 till hushållet. Fine. Utåt sett är det männen som styr, egentligen kvinnan som bestämmer allt. Så kan det ju vara. Det, vara. det vet vi är ju det är ingenting klart, om. Det. Nej, visst, det, och det är ju liksom individuellt. Och så, men man ska liksom inte underskatta eh, kvinnornas förmåga och betydelse i de här kulturerna. En sak som vi måste diskutera här ja. är ju att eh, när man pratar om slöja så säger de så här de som är för slöjan de säger att vi har ju religionsfrihet i Sverige. Vi har ju rätt att utöva vår religion. Ja. Men, men tittar man på Koranen då så står det inte uttryckligen att kvinnan måste bära slöja. Det är många överens om. att Det står inte uttryckligen. Okay. Men det står däremot att hon ska klä sig anständigt. Det skriver sig männen också göra enligt Koranen. Ja. Mm. Och att hon ska inte väcka sexuellt uppmärksamhet. Mm. För att, men Då kan männen lockas till... Ja. ja. Till, uh... ja. Olämpliga lustar. Och så. Precis. Och det är tydligen kvinnans ansvar att se till att mannen inte gör det. Det är också en liten mm. intressant vinkel på det hela. Ja. Jag har lite så här, jag tänkte när vi ska ta det här ämnet... och vi ska prata då Jag blir lite så här, jag märker att jag tenderar att... Alltså jag är inte så kritisk egentligen till det här. Alltså att det, för att... det, liksom, men det kanske har en funktion i vissa länder. Ja, Nu pratar vi Sverige. Jag har, jag har liksom blivit mer och mer tolerant mot kulturella skillnader. Om vi kräver eller kräver, önskar att vi ska få vara svenskar på våra villkor i våra länder, mm. då måste andra få vara vad de nu är på sina villkor i deras länder. Sen så kan vi naturligtvis tycka att vissa länder har gått för och andra ligger efter. Finns det demokrati i ett land och det inte finns i ett annat det är klart att att vi tycker att det är bättre. Jag säger inte att alla kulturer är alltid lika mycket värda. Men en viss tolerans. Ofta är så att vi heller inte förstår riktigt vad saker och ting har för funktion. Mm. Så då, då när den svenska regeringen åkte ner till Iran, iklädda mm. slöjor, Ann Linde och, mm. och med flera, mm. det tyckte du var rätt? Nej, det tycker jag inte. Jag, för att... De ska ju de komma hit som svenskar. stå mm. står det här, vi är svenskar. Och vi så man ska inte svenskar. ta seden dit man kommer, tycker du? Ja, ja, det kanske man ska göra i vissa aspekter, men att... Eftersom det inte finns någon internationell praxis att kvinnliga framträdande politiker, regeringsledamöter, klär sig i slöjor när de kommer till muslimska länder det fanns ju ingen anledning att våra svenska politiker skulle göra det. Mm. Det var ju ganska onödigt gjort. Verkligen. Mm. Märkligt. Alltså. Mycket, Mycket märkligt. märkligt. Mm. –Vad Önskar de ta på sig där igen? anne Linde fick ju en hel del kritiska kritik för det där, såklart. Mm. Och hon svarade med att ja, man, om man vill komma dit till sådana länder och, och, och bli tagen på allvar, så måste man ju rätta sig efter deras kultur. Och, mm, det var ungefär det vad hon sa. Mm. De skulle ju åka dit för att försöka få igång lite bättre handelsförhållanden mellan Iran ja. och Sverige. Men måste vissa de lastbilar. rätta sig efter vår kultur? för att vi ska ta dem mm. på? Den följdfrågan fick hon aldrig. Det var det jag skulle komma till. Den fick precis. följdfrågan mm. Får jag ta ett, en, en, en punkt om det där? Eller? Med Det här med att vi har olika förväntningar. Alltså Det som vi kräver av oss kräver vi inte av andra. Alltså Låt oss säga så här. För den svenska vänstern och feministerna de har ju haft en ganska ambivalent inställning till slöjorna på muslimska kvinnor. Och Det kan man ju förstå. Dels så vill de försvara de kvinnorna, och sen... så vill väl på något sätt Hur försvara... alltså, det det kan något... man förstå det? Nej, det får vi ta sen. Ah, vi tar det, sen. Mm. det blir en för lång ut, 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 utläggning. Mm. Nu ska jag tala tydligt. Säg, tänk så här. Tänk om det hade varit vita, svenska, kristna högermän som hade börjat sätta slöjor, eller chaletter som man sa förr i Sverige. För det hade vi ju faktiskt i Sverige för, på sina kvinnor i Sverige? Och som hade sagt att det ingår i vår svenska kultur att kvinnan ska dölja sitt hår för annars så kan vi ju lockas av hemska lustar. Det ingår i vår kultur. Och så har vi en massa snälla, lydiga svenska tjejer som tar på sig det. Vad hade de här svenska vänsterfeminister tyckt om det? Jo, Då hade Eva Normark, ja, du sagt förberett. här... Hon hade sagt så här. Jag uppmanar alla att du har rätt klä dig som du vill. Okay. Så säger hon när hon debatterar i riksdagen när det finns partier som inför slöjförbud i skolorna ja. för barn och unga. Då säger hon, ja, uppmana unga att komma ihåg att det är ett fritt land. Du har rätt att klä dig som du vill. Okej, okay. ja. så svenska unga tjejer kan börja klä sig i heltäckande folkdräkt och sen tar de på sig sina chaletter. och sen så i mångkulturens namn så kan de också börja ta på sig en burka. Ja. Uh, och det tycker vi är helt okej okay mm. för att de ska anpassa sig till den svenska kulturen? och så vidare, okay. mm. Det är det svaret de kommer få, men jag, mm. jag, jag vill komma tillbaka till det. Jag kan inte förstå hur ett sånt jämställdhetsparti som Socialdemokraterna eller Vänsterpartiet... Mm. som verkligen de, de, pratar ju, de har ju feministisk regering och allt vad det, fint de heter. Mm. Och sen tycker de att det här går bra. det här med att inte med De vägrar en en gång utreda problematiken kring slöjan i skolan. De vägrar det. Och Det är ju så att när de sätter slöjor på barn så har man ju sexualiserat barn enligt deras sätt att tänka. Mm. Eftersom de säger att man sätter på sig slöja för att man ska inte tillskansa någon sexuell attraktion. Så Då, då är ju att sexualisera barn Ja, just det. det, det är ju de facto... Vid vilken ålder börjar man börja sätta på? De här det är, lite... är nog olika. Det, okay. det kan jag inte... Någon... Men, mm. Man har, ju tittat, vi har gjort flera undersökningar på det här. Man gör ju faktiskt undersökningar titt som tätt. På det här. 2018 så tittade man på förskolorna i utsatta områden i Göteborg, Stockholm och Malmö. I och sju av de här tio kommunala förskolorna så fanns det en vilja att aktivt kontrollera att barnen hade slöjan på sig. Kontro vem kontrollerar? Alltså personalen skulle kontrollera att barnen hade slöja på sig. Eller flickorna. Okay. flickorna det är ju bara flickorna mm. i det här fallet med slöjor. Eh, sen gjorde man en liknande undersökning i Stockholms förskola. Och Då var det sex av tio förskolor som tyckte att det var bra med slöjtvång. Mm. De var för slöjtvång. I förskolor pratar vi om. Okay. Det är ju små flickor det här. Mm. Och då blev det ett himla lin på framförallt Miljöpartiet och Gustaf Fridolin som rasade. Men sen hände ju ingenting. Mm. Och det kom kommit en undersökning så sent som 2021 där man tittade på 13 kommunala förskolor i Malmö. Och där var det samma sak. Där. Man hittade, pratade då med flickorna och de flesta, många flickor fick inte spela fotboll, de fick inte delta i gymnastiken, de fick inte klättra i träd, de fick inte smutsa ner sig och de var tvungna att ha slöja på sig. Mm. Och Det mest anmärkningsvärda var att föräldrarna som ställer krav på det här, de ställer krav på vilka leksaker får finnas, vilka böcker, vilka typer av lekar de får leka och vilka roller de har i lekarna och vem de får leka med. Men vad är det för förskolor du pratar om? här nu? Alltså... Det är kommunala, jag tror inte de pekar ut dem. Nej. Det vågar man inte göra i det här landet. Okay. Utan det, man tar då eh, kommunala förskolor i Malmö och gissar att det är de utsatta områdena, men det kanske är alla så även pojkarna är utsatta för det här hedersförtrycket. Mm. De, får inte, de får inte laga mat, de får inte klä ut sig, de får inte gråta. Men däremot får de gärna slåss och vara våldsamma. det uppmuntras Och de ska vakta på sina systrar. Mm. Alltså, det är klart att det här är ett jätteproblem i Sverige. Man vet ju inte hur många muslimer som finns i Sverige, men man gissar på att det finns ungefär 10 procent. Vad är det som är det problemet? Hedersförtryck alltså är ett problem. Men om de vill ha det? Så de. Nej. Muslimerna. Ja, eh, muslimerna kanske vill ha det, men no. frågan är om barnen vill ha det. Vi När de blir vuxna så kommer de in. Det är det som är kulturella, alltså, man blir som sina föräldrar. Det är inte alla som blir. Nej. Inte alla. Nej. Nej, det du hoppas ja. jag verkligen inte. Man ska titta på sina föräldrar och mm. lära. Titta på deras, det mm. de, man inte gillar så ska man, inte, ska Nej. man försöka låta bli. Nej, men jag, som jag sa tidigare, mm. alltså jag, jag har en ambivalent inställning. Om de vill leva sina mm. liv på det viset, mm. om de har utvecklat den kulturen om det på något sätt verkar vara ett, ett liv som ja, passar dem, som tydligen lever vidare. Om det nu är så. Jag är ingen specialist på området. Mm. Vilka är vi att döma det? Mm. Nej, men det låter som nyans. De säger det också. De tycker ja. det är en skrämmande utveckling när det, det föreslås... Så vad föreslag... är egentligen problemet? Som jag ser det, alltså, i alla fall ur det här perspektivet som jag kör nu. Man kan se allt i olika perspektiv. Alltså problemet är ju inte... Vi kan inte ändra på islam. Det är en jättestor kultur, hur stor är inte den? Det handlar om vårt land. Mm. Det varför... kan vi väl ändra på? Ja, men varför ska de bo här? Det är en annan fråga. Men det, det, det... Men ska vi ta hit stora mängder muslimer som kommer från en jättestor, traditionalistisk, stark det... kultur som upplever någon slags traditionalistisk renässans som blir mer och mer traditionalistisk? Nej, så där får ni inte göra. Men Ni får bo här, men ni får inte vara er själva. Men där är inte vänstern. De har inte kommit, de har inte kommit dit heller. Nej, de tror jag vet, ju att jag alla något... människor kan ju bli som svenskar. De tror ju det. Ja, ändå ska man inte behöva bli som svenskar, för vi ska ju vara mångkultur. Men det, det, det som inte passar ska de inte få vara. Nej, Men de vågar inte sätta finger på vad problemet är. Nej. Det klarar de inte av. Men för När förslag kommer om slöjförbud som har, både Skurups kommun och Staffanstorps kommun har försökt införa slöjförbud i skolorna okay. då blir nyans, det här nya partiets ja. Nyans de blir väldigt upprörda och säger att det strider mot barnkonventionen. Mm. medan andra men varför skulle jag göra det? Det får du ringa då. Yüksel okay, ja, ja. och fråga. Men... men då är det väl att barnen själva vill ha de vill det? De, de vill ju ha det, där. ja. ja, det, mm. Mm. ja precis... Men då är det det där med frivilligheten igen då, så att säga. Mm. Mm. Nu är det uppe i förvaltningsrätten. Förvaltningsrätten gav mm. ju dem fel. Mm. De ansåg att man inte alls man får mm. inte alls införa slöjförbud. Nu har de fått prövningstillstånd uppe i högsta förvaltningsdomstolen mm. och en dom kommer ungefär inom ett år. Det ska bli rätt intressant att se. Ja, Det är det där med särlagstiftning. Fast det här kanske inte är ett fall av särlagstiftning. Nej, det, här är frågan, mm. det här är frågan mellan religionsfrihet och yttrandefrihet mm. och fri, äh, mänskliga fri och rättigheter. skulle jag gissa på. Det. det är den mm. frågeställningen vi pratar om. Mm. Och barnkonventionen, som numera är lag mm. i Sverige. Ja. Alltså, apropå det, det som jag var inne på lite grann förut, att vita kristna svenskar som satte på och det här som vi pratar om nu, att man accepterar då att muslimerna eh, sätter på sig barnslöjor och så vidare. Alltså jag tror det här, att det finns en, en grundläggande liksom, fenomen här som vi måste prata om för att förstå allt det här. Och Det är det, att det här bland de PK-svenskarna, om vi förenklar, vänstern då, så finns det en grov, stark känsla av att vi i västerlandet vi är överlägsna. Vi är överlägsna. Vi ska inte få sätta på kvinnors slöjor, mm. för det, vi har kommit för långt för det. Vi är för kloka, för smarta, för utvecklade för det. Vi gör inte så mot våra kvinnor, mot våra barn. Men muslimerna, ja, de kommer ju från en annan kultur mm. och vi kan inte ha samma förväntningar på dem. Och Det handlar inte bara om att man har olika kulturer att man kanske befinner sig på olika stadier i utvecklingen. Jag tror verkligen att det finns någonstans en genuin känsla av överlägsenhet och att det är den som förklarar hela den här hysterin kring behovet av att ta emot människor. från de här, Att vi inte får säga nej och att vi aldrig får exkludera och den liksom hysteriska upptagenheten av vår egen rasism. just det här att... Ja, men, vi måste ju förstå att eftersom vi är överlägsna, så måste vi ha förståelse. Och vi måste liksom hitta på att alla är lika mycket värda, fast egentligen så tycker vi inte det. För att, för att egentligen så tänker egentligen Vi att vi svenskar är så kloka, så att vi behöver inte vara så här enkla som muslimerna är. Och så vidare medan de är. Nej, men... alltså det är otroligt ambivalent. Vi ska alla vara lika, alla är lika mycket värda. Egentligen förutsätter hela det här tänkandet att vi accepterar att vi någonstans är överlägsna. Mm. Det här kan tolkas på olika sätt, men jag förstår, det kanske men, låter kontroversiellt. Jag håller med dig, och, och framförallt framför vad det bottnar i det är att vi är helt skilda värdegrund. Vi pratar så gärna om värdegrund, alla älskar att ja. prata om värdegrund, mm. men vi har ju inte kommit fram till vilken är vår gemensamma värdegrund. Den finns ju inte... Ja, men då den tänker jag finns... alla med här PK-svenskar att, att, att de här muslimerna och alltså, som kommer från traditionalistiska länder, de har också den här värdegrunden. Egentligen? Ja, men det var det jag skulle säga. Men det, okay. har, det har vi ju inte. Det är inte gemensamt. Nej, självklart de, inte. de har en helt annan värdegrund. Ja. och ur, det, ur vissa aspekter det, det är inte vem som Nej. De, och det inte vänstern begriper. De fattar ju lagar utifrån som om vi hade gemensam värdegrund. Ja. Vi har ju inte det. Vi Nej. har inte samma normuppfattning. Mm. Så de är ju, de är ju så fel på bollen. De kommer aldrig komma åt det här med hedersförtryck så länge de inte förstår att vi tänker annorlunda Nej. och så länge det fortsätter komma in hundratusentals nya muslimer varje år. Ja. Mm. Inte varje år, men i alla fall. Ja, visst. ja Nej, men det är jätte, jätte, svårt men att förklara. Jag kör en en, en annan sak som, mm. som det, just du nämnde om att vi, vi liksom är så naiva och tror att de och är förstående. Är så, ja, förstående. Mm. Det är att kommuner säljer till exempel mark till moskébyggen. Mm. Och I moskéerna där får kvinnorna sitta längst bak mm. eller sitta en trappa upp. Och Det är inte alls lika fint dekorerade rum. Mm. och Och så vidare. Och har en menstruation så är de inte ens välkomna till moskén. Mm. Tänk om du och jag skulle starta en, en klubb eller en scoutgrupp och så säga <laughs> Ja, han ni en människor får ni inte komma. Nej. Alltså... Herregud, vilka skulle rubriker inte gå. skulle bli. det bli? Eftersom vi är europeer och, och, och svenskar. Vi skulle aldrig få köpa mark från kommunen. Ens en gång. skulle ha sagt nej. Ja, visst. Mm. Så det, är så. det är samma sak med sånt här program. Sitter vi två svenska, Om vi vräcker ur oss något fördomsfullt, ja. vilket kan hända, vi är inte perfekta då kommer vem, de som tittar på det här, om det är någon som bryr sig... Och det är många som gör. Uh, uh, då kommer de och tittar vad tittar de säger. Tittar man säger bla, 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 vilka hemska värdegrund. Mm. Om vi hade varit två människor med en helt annan bakgrund, då hade de inte alls varit lika fördömande. Ja. För då har man inte samma förväntningar. Ja. Om rätt eller fel, men det är ju så. Det är det ja. man kallar de låga förväntningarnas rasism. Men den finns ju överallt. Alltså. Det är det enda sättet att förklara att vi kan acceptera det här i Sverige. Mm. Men, och det, kommer, det kommer en ny lagstiftning till våren som, som, är, som är ett brott mot hedersförtryck. Mm. Och När man läser hur de uttrycker så säger de att eh, det ska vara brottsligt om man begår brottsliga gärningar. Det är ju, det, är, ju är det brottsligt att begå brottsliga oh, gärningar? Alltså gärningar som har ett hedersmotiv. Och man liksom bara, hallå, mm. det är klart att det är brottsligt att begå brottsliga gärningar. Men om man begår obrottsliga gärningar som har ett hedersmotiv? Nej! Okej. Det är ju det som är problemet. för De fattar att de inte kommit så långt. Nej, nej. Men det är klart, att det är, om det är en obrottslig gärning, då är det ju inte ett brott. Så det, är ju, det, låter ja, fast det. det var inte det de skrev. Nej. Du går brottsliga gärningar som är brottsliga. Äh, du vet. Det, var, det, det byggde på att begick du brottsliga gärningar, så är det ett brott. Ja, men, det är bra. men Det är klart att det är det. Det var väl det Annie Lööf sa? Att det är förbjudet i Sverige att begå brott. Inte någon sa det. Ja, sånt där. Eh, du, jag tänkte på en annan sak. Om vi ska, vara lite, vi ska vara lite kulturrelativister här. Mm. Allt är inte svart och vitt. Folk ska inte tro att vi sitter här och tror att allt är svart och vitt. För det är det faktiskt inte. Även kvinnor i västvärlden har dolt sitt hår. Det gjorde vi i Sverige ganska långt in på 1900-talet. kanske. När, när slutade kvinnor ha de där små chaletterna på landet? Jag, vet Jag inte. minns inte. Det var inte förra året. I alla fall. Nej, det, var inte, det känns som ganska länge sen. Mm. I städerna så hade ju kvinnor hattar och grejer. Och man skulle inte visa sitt hår. Uh, och, men jag tittade, kollade upp det, och just där kände jag att det till intressant Man hade även då, under, redan på 1800-talet en tydlig gräns mot att beslöja ansiktet. för Det gjorde man i Orienten, och så det var icke-kristligt. så att Man hade den skillnaden. Intressant. att Det där gjorde liksom, orientaliska människor. att då, Kvinnorna fick då dölja sina ansikten. Men håret skulle döljas. Mm. Uh, och Man skulle heller inte klippa det. Man skulle inte vara korthårig. Som kvinna. För Det var tydligen ett tecken på någon dålighet. Berätta inte det för vänstern, nu blir de väldigt upprörda. <laughs> Nej, precis. De med sina pottklippningar. Ja, kvinnor går? skulle vara kvinnor. Vi har ju haft den här typen av saker även i Sverige. naturligtvis. Och, så att, men inte idag har vi det inte. I så fall så finns det på sätt som kanske är mer subtila. Mm. i alla fall. Ja, det Vad tycker du om det här med att som två bolag i Sverige, H&M och Lens gjorde 2015? De började ha fotomodeller med hijab. Mm. Vad, tycker, vad säger du om det? Så då ska man ha fotomodeller som inte ska uppväcka någon form av åtrå? Liksom, mm. ja, ja. ja, det är klart. det är ju lite... Ja, och det är, men det är vi... samma sak. Vi pratade innan här, om ja. det är kanske lite, ungefär samma ämne. Att även kvinnor då, muslimska kvinnor som har de här ganska hårda slöjna, de kan ju vara hårt sminkade. Och tajta jeans. Och tajta jeans. Ja. och se ganska eh, snygga ut. Det går absolut inte i förenlighet med vad Koranen säger. Nej, det verkar Nej. inte Så Så då kan det inte vara en religionssak? Jo, det... med formellt sett kan det vara det. Men... Bara här då? Nej, ja, du mera, bara här. Ja, jag förstår. ja, jag förstår hur du tänker. Ja. Men det kan ju vara ganska snyggt. För Där står det att man ska klä sig anständigt. Ja. Det kan ju vara anständigt också. Men det står anständigt för att inte väcka attraktion. Ja. Det kan också vara så, så att otroligt. vi inte förstår deras kultur. För det kan vara så i, i ah. deras kultur. Jo, absolut, ja, det ska man inte underskatta. Ah. Att gifta kvinnor till exempel ska sminka sig hårdare än ogifta kvinnor. För Då får man göra det. För Då har man redan en man, till exempel. Det kan vara såna saker. Mm. Men när du ogift så ska du inte sminka dig så hårt, för då signalerar det för mycket att du är Ja, jag sitter och spekulerar lite, men, men det kan vara såna saker också. Ja, men i alla fall, När H&amp.M och Åhléns gjorde de här reklamkampanjerna 2015 mm. det blev det uppmärksammat i New York Times, så det var nog ganska häpnadsväckande. Ja. Och, men, men många sa ju då att det var precis vad man gjorde i muslimska länder på 80-talet. Okay. För, för att få igenom normalisera islamismen mm. så... så använde man sig av modeindustrin, och modindustrin i sin tur de var ju intresserade av att tjäna pengar. Mm. Så att Där var ju de marknadsliberala krafterna hjälpt ja. hjälpte till att islamisera de här länderna. Så att det, det är verkligen, man brukar säga, nyttiga idioter där. Ja. Ett annat, en annan sak som vi nämnde i början här det är ju det att man i Frankrike har lagstiftat en del mot det här. Och det är så att De har ju haft tidigare än i Sverige en ganska stor muslimsk befolkning som har kommit från Nordafrika. Och Sen så har ju de sina republikanska traditioner. Alltså de har ju en icke-religiös stat. De, deras stat har varit icke-religiös över hundra år. De gjorde ju upp med kristendomen. en gång i tiden. Religionen får man sköta privat, inte i det offentliga. Och det har ju de kunnat använda även mot islam idag. Så att sedan 2010 så finns det då en lag som förbjuder att man eh, täcker ansiktet på offentliga platser. Eh, och Då får man ju inte liksom se ut som en eh, rånare men man får heller inte ha de här de heltäckande slöjorna som gör att man inte ser ansiktet. Och Man menar väl att det här var en lagstiftning som riktades mot slöjbärandet. Vad heter de här? Det finns olika namn på de här sakerna. Nikab och burka, mm. kanske. Jag, jag lär mig aldrig. Mm. Så där har man ändå gjort. Då så att Offentliga platser, skolor, men även om man förstår rätt, bussar. och Så, här grejer. så, då, mm. så, så får man liksom inte vara, utan man måste kunna se känna igen människan. Det är ganska bra knep att komma åt det där, om man nu vill det. Mm. I Sverige är vi helt annorlunda. Skolverket har ju godkänt så sent som hösten 2021 mm. att lärare får ha heltäckande slöjor. Okay. Mm. Lärare? Ja. Såvida inte det försvårar kontakten med eleven, står det. Så att, okay. förmodligen är den här, där går gränsen, den där burkan med, med galler. Då är det, det är svårt att se när läraren ler och är glad och så där. Ja. eller när läraren börjar bli bister. Då får man ha skrattrynkor som jag. Då syns ja, syns Man får kompensera. Och sen Apropå skolan då, så har man också i Frankrike en lag som förbjuder... det vet jag inte vilket år den kom. men Den förbjuder ju bärandet av religiösa symboler, som det heter. Och skolan ska ju, I alla fall den offentliga skolan. Det finns väl ett fåtal religiösa skolor. Inte så många som man tror. faktiskt, men man får alltså inte ha religiösa symboler i skolor. Man får inte bära slöja. och Man får inte ha tydliga kors heller. till exempel. Man får ha diskreta symboler. så att Man kan ha kanske en halskedja med ett kors. Typ. Jag föreställer mig att det där handlar om Och Det här gäller upp till och med gymnasiet. om jag förstått rätt, Inte på universiteten. Så inga slöjor i skolorna? Nej. Om, om ja. det, det stämmer. Mm. Mm. Det har säkert varit mm. så att man har försökt utmana det där och att det kanske finns specialfall. Och, uh, jag, jag kan faktiskt Men, inte exakt. Lagen jag det finns i alla fall. Mm. Och I Sverige vi har ju inte gjort upp med kyrkan på samma sätt. Nej. Vi, har ju, vi har ju skilt kyrkan och staten år 2000. Om mm. ja. Men det är fortfarande politiskt. Ja. Så att Vi har inte alls samma tydlighet som man har i Frankrike. Nej. Det är också ett dilemma kanske, ja. för svensk del. Där, och Socialdemokraterna är ju väldigt starka inom Svenska kyrkan. så att de, mm. de, har, de har ju svårt att stifta lagar i samma anda som Frankrike. Då. Exakt. I så... Sverige har ju religionen blivit ett enda sammelsurium. Mm. Vi har kristendomen kvar som är, och så har vi den gamla statskyrkan som blir mer och mer av en vänsterpropagandakyrka. Och sen så har vi islam och så har vi PK-religionen. Det är en slags religion. Förlåt, jag sitter och på det men Man ska tro på allas lika värde och mm. värdegrund och allt det här, och det här affektiva som finns. de Tanterna som gråter på Facebook bara för att man skriver någonting om invandrare. Allt det där blandas ihop. Ja, och så Svenska kyrkan som samarbetar med olika islamiska ja, förbund. Ja. så Det är verkligen som du säger. Mm. Så religionen upp. finns ju verkligen närvarande i vårt samhälle mm. på ett märkligt sätt. Men EU-domstolen ja. har uh, faktiskt uh, sagt att man får lov förbjuda slöjor på jobbet på vissa, vissa arbetsplatser, mm -hmm. om, om, om vid vissa arbeten där det finns kundkontakt eller om slöjan antas skapa uh, konflikter på arbetet. Okej. Okay. Mm. Vilka konflikter skulle det vara? Ja, det vet jag inte. Ja, men det, det är... Prästen, Om prästen kommer i slöja, ja, då kanske folk blir förbannade. Så det, det tycker jag är intressant med tanke på mm. vår nuvarande regeringens inställning till slöjförbud på skolor. De aktivt säger nej till det, slöjförbud på skolor. Svenska regeringen är ju livrädd för att sätta gränser mot islam som det är, alltså om man överdriver. Ja. förutom när det gäller socialtjänsten. Då. Och stora, Det största skälet till det det måste ju vara väljarkåren. Helt enkelt. Ja. Jag, kan, jag har svårt att finna någon annan. Ja. ett annat skäl. Ja, jag tror inte på det. Vad tror du? Ja, jag tror att det är bara är eh, dumhet. Lathet, eh, rädsla... Liksom att, eh, Dum. Jag tror inte att man tänker så praktiskt. Men visst, det finns ju med. Det finns ju som en del absolut. Och Apropå det så kan vi ju säga då att det har kommit upp nu en konkurrent till Socialdemokraterna. Nyans, ja. Nyans, ja. Mm, och, ju... och då, och då så, jag ska, Innan du får komma mm. in på det. Här, då så kanske det blir mer relevant att tänka att Socialdemokraterna kan börja bli rädda för att förlora muslimska röster. Eh, för att eh, nu finns ju det här. Ja, och då kommer de bli ännu mer? Ja, eventuellt då blir det mer eh, efter eh, ja. försiktiga med islam. Det vad ja, det jag menar, Då kommer mm. de bli ännu mer försiktiga. Att de inte vågar fatta den här typen av beslut. Ta strid mot islam. Mm. Nej. Eller så blir det tvärtom. Mm. Vad tror du? Hur skulle det bli tvärtom? Nej, men att de känner så här att det, den, det går ju till en viss gräns. Ja. förmodligen. Mm. Så Nu kommer de bli som du säger, att de kommer bli väldigt försiktiga. De kommer inte mm. våga stöta sig mot den muslimska väljarkåren mm. som är nu faktiskt ganska många. Mm. Det, man säger att det finns över en miljon muslimer i Sverige. Mm. Och Bland unga så är det ungefär 20 som är muslimer. Mm. Tror man, man vet ju inte. Mm. Men sen så när, när de här väljarna har gått till Nyans eller andra partier är muslims anknytning, mm. då, klart, då kommer ju Socialdemokraterna ge upp dem också. Det tror jag faktiskt. Ja, det kanske blir så. Mm. Mm. Och Då kanske de backar tillbaka och försöker hitta väljare bland andra ja, just det, bland partier. Just det, ja. Ja, ja. Så, så kommer det förmodligen att bli. Och men... bland de muslimer som inte söker sig till Nyans, för så kommer det också finnas, mm. som finnas. Inte... Fast läser man nyanspartiprogram så har de ju riktat sig enormt brett det, det, till alla invandrare i Sverige. Ja, ja. Det är även mot de nordafrikanska invandrarna som de går mm. starkt mot. Just det, men de är ju muslimer. Ja, de är muslimer. Ja, mm. uh, Inte alla, väl. Men Jag antar att det handlar mycket om rasism och så här, att, uh, hos Nyans. Alltså. Inte bara att vi ska liksom lyfta fram islam, för det säger de väl knappast utan det handlar väl om mångkultur och, och rasism. Och så vidare. Mm. Ja, och att vi svenskar är så rasistiska som vanligt. Alltså, Nej, men tillbaka till slöjan då. Ja, har vi varför... något mer att säga nej, om detta ännu? Nej, ja, det är väl mer att äm, återigen att ifrågasätta varför frågan är så känslig egentligen. Mm. Varför är den så känslig? Vi svarade på den frågan i början. Tror för det... att det handlar om vårt förhållande till islam. För att det handlar om obehag, vad vi kan tycka är obehagliga och icke önskvärda aspekter av islam och Det är ju hemskt att tala om det, för då måste vi göra skillnad mellan oss och dem mm. och då måste vi påpeka att vi har problem som har kommit med invandringen. Alltså det är bara fortsätter mycket som helst. Därför så blir det tabu. Mm. Eh, och, att det, det finns, och att det är extremt. Jag menar Sverige som är då ett feministiskt land där kvinnor verkligen har fått flytta fram sina positioner. Mm. Eh, och så kommer det hit en religion där kvinnorna behandlas så här. Ja, hur ska man hantera det? Då blir det, det blir komplicerat för vänster. Men vänstern har i alla fall kommit fram till att det finns hedersförtryck. Det, de det, ja, det, mm. ja, det. det tog sin tid, men de har kommit fram till det. År, 2017 så sa man att ungefär 270, 240 000 um, ungdomar lever under hedersförtryck i Sverige. 240 000. Okay. Sa man 2017... Mm. Det är betydligt fler. <coughs> Och Då tycker jag så här... Aha, men vad hände sen, då? Mm. Om man nu kommer fram till att så många människor, en kvarts miljon människor eller ungdomar lever under hedersförtryck mm. och sen så vill man inte ens kunna ta tag i slöjan... Mm. Och är det någonting man ser som det kan för sig gå hedersförtryck så är det ju de som bär slöja. Ja Det står alltså, Det är ju det bästa sättet då att försöka hjälpa dem med. Alltså, ja, hemma får du klä dig hur du vill mm. men i skolan så, så, så har vi inga mm. religiösa symboler. Mm. Det borde vara väldigt enkelt. Mm. Eller inför till och med och uniform på skolorna. Då. Gör det jag, ännu enklare för sig. Jag sitter och försöker liksom reda ut i mitt huvud vilka komponenter som finns med i det här problemet, mm. men jag klarar inte av det. Nej, det är väldigt komplext. Ja. Den svenska liksom, vänsterfeminismen och vänstertänkandet har ju det här inkluderande. Alla är lika mycket värda. Vi ska aldrig döma ut någon. Och är det några som har det svårt i samhället så är det för att vi har rasifierat dem och segregerat dem. Samtidigt så är det så att inom en av de här kulturerna så försiggår det uppenbart ett kvinnoförtryck. Hur ska de hantera det? går ju inte. De måste ju någonstans ta ställning mot sig själva. Ja, och det... Eller tänker jag... tänker jag fel? Nej, precis. Och det är det de inte klarar. Nej, de klarar inte av det. Och då använder såna argument som att eh, vi hedersförtrycket ska bort. Vi ska vända på en, varenda sten, mm. säger de till och med i det här sammanhanget. Ja. Och alla får klä sig som man vill. Mm. Man får göra som man vill. Vi lever i ett fritt land. Ja. så säger de. Mm. Det är deras försvar. Mm. Så går det när världens mest individualiserade, moderna icke-traditionella land tar hit stora mängder människor som har en kultur som är totalt på andra sidan av skalan. Och Lösningen på problemet hade ju varit att de här människorna inte hade kommit hit. Absolut. Att det inte är lika många i alla fall. Och det är inget hate speech att säga det. Jag har ganska mycket, som jag sagt här tidigare, jag liksom... Kör på er grej, kära muslimer. Kör på det ni tror på. Lev för er kultur, stå upp för den. Jag förstår det. Jag beundrar er för att ni gör det. Jag önskar att svenskar också gjorde det. Men det blir problem om vi ska leva tillsammans. Det kommer inte att funka. Det kommer inte att funka. Det tror inte jag heller. Ja, det kommer att bli väldigt svårt. Ja, och Sverige nu tillhör ju som en av de topp fem länderna i Europa med högst andel muslimer. Så mm. det är, vi har inte ett litet problem. Nej, visst. Alltså Det är stort visst. och det är ett allvarligt problem. Ja, just Och om inte svenska regeringen vill gå till botten med och verkligen slå näven i bordet som fransmännen, de försöker i alla fall. De försöker, men det är i alla fall bara liksom de för... Visst, det är bättre än inget. Det är bättre mm. än inget ja. mm. och de står också och trampar vatten mm. lite. Det är klart de gör. Men, och det verkar hela Europa göra. Men mm. en dag så... Mm. Men det kommer att kosta. Man ska inte tro att det är så. Bara man bestämmer sig, då så kommer de liksom få ge med sig. För det är så att har man, Finns det en konflikt, höjer man liksom nivån på konflikten, då kommer de andra. Att svara. Men det var och Det är så. det problem man har skaffat sig? När man har tagit så många människor. Regeringens lösning på problemet är att kvinnor ska komma ut och arbeta. Det är deras lösning. Ja, det, det, är det är det de tror. Det mm. det är det de kämpar för. Mm. För Segregationen ska brytas. Den ska brytas, säger de varje, mm. varje gång. Varenda mm. förklaring. Den ska brytas. Men det där är också... Ett, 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 alltså jag, jag blir helt förundrad. Varför måste människor ut i arbete? Om det är så att man har en familj där, där man väljer då att ena jobbar, ofta mannen och sen så har de en massa ungar, och så tycker jag, men kvinnan stannar hemma. Ja, men, mannen har råd att försörja henne. Du får ju betala för det, och jag. Ja, visst, jo, jo, så är det till viss del. Jag förstår det problemet. Men, men fenomenet i sig, att vi ska tvinga ut folk att arbeta vad är det för inställning? Ja, vi hela ska väl svenska... vara fria? Om vi inte behöver arbeta ska vi ingen tvinga oss de, ut och Det är få som har råd att, att leva på en lön i dagens skattesamhälle. Socialdemokraterna har skapat ett samhälle där mm. bägge ska arbeta, så är det. Punkt slut. Ja, ja. Så att nu har de ju skapat mm. det här det ekonomin. Mm. Ja. Och Nu kommer in en stor grupp personer som inte tycker det här är en bra idé, Så mm. vill leva på ett annat sätt. Mm. Och då blir det en problem. Ja, det står jag. Då får vi stå och betala barnbidrag till alla barn. Och, och, och andra med. bidrag. Andra bidrag också. Mm. Jag förstår det. Men jag stör mig bara på det här liksom, övermynderiet från regeringen. Att alla måste ut och arbeta. Det, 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 är något, det triggar mig. Ja, men jag håller med. Då borde man ju backa bandet totalt helt och hållet. Om alla ska komma ut och var en en i sig själv. Ja, ungefär. i så fall. Mm. Ja, visst, om ni, inte, om, om ni vill leva som ni gör, men, visst, gör, men ni får ju försörja er själva. Mm. Självklart. Då hade man ju förstått logiken. Ja, någonstans. Men nu, nu ska det, som du säger så många gånger, mm. nu ska alla göras om och alla ska bli goda, fina svenskar. Ja, just För... det. Kommer det att funka? <laughs> alltså det, äh, så jag det, tror inte Det är tror så, så absurt så att man kan mm. säga alltså det Nej, Nej, Det Det här är liksom välvilligheten, naiviteten som består i att tro att vi är överlägsna, vi är de som förstår. Det är det här mamma och barnrelationen. För Har man sina egna barn så man tolererar man vad som helst. nästan Och i alla fall. Och man tänker att de är lika mycket värda som mig, men de har inte blivit vuxna än. Det är så PK-Sverige förhåller sig till invandrare. Mm. Och mamma i det här fallet är regeringen. Ja, eller hela eh, Sver Prusiluskan sverige Prussiluskan-Sverige. Så <laughs> är eh, ja. det. Mm. Det gäller ju även de här eh, eh, slöjorna. Mm. Har du något mer att säga? Om det, eller ska vi avrunda? Vi får nog avrunda där. Och, uh... En mängd problem som vi ser. Mm. Uh, hur ska vi lösa det här? Och, och, och Behöver vi ens lösa det? Ja. Och Att det skulle vara frivilligt nu när jag har provat den här slöjan så kan jag ju säga att det ifrågasätter jag starkt. Det var väldigt varmt. Det var inte så bekvämt? eller? <laughs> Nej, det var verkligen bekvämt, snyggt eller trevligt mm. på något sätt. Tror uh... du vi kommer få någon så här feministisk rörelse bland svenska invandrarkvinnor? Släng slöjan! som man för bland västerländska kvinnor på 60-talet. Släng BH <laughs> Som i Iran. Nej, ja. nej, det tror jag inte. Nej. Nej, men vi, vi får kämpa vidare. Absolut. Mm. Vi funderar vidare och vi pratar vidare. Och kommenterar gärna i kommentarsfältet. Och, ja. Du får avsluta idag. Då säger vi tack för att ni tittar på Riks. Vi hörs och ses nästa vecka.